ska ni vara till här och där julkalender. Och mitt namn är Lofsan och det är jag som har fått äran att programleda den här julkalendern som börjar idag och ändar fram till julafton. Och jag kommer ifrån Gotland som ni ser här. Och jag är 28 år, jag är ensamstående singel. Ja, alltså inte, jag är inte mamma eller så, utan jo, jag står ju här ensam och då är man ju ensamstående. Och jag har då flyttat till Stockholm, storstaden. Här har jag gått massa olika webbkurser. Och då har jag gjort en sån här Pyssel 2.0. Jag har gjort certifikatet själv också. Men en annan kurs som jag har gått är nämligen baka kaka. Och det tar oss till premiäravsnittet som är pepparkaksbakning. Och du längtar väl efter att få sätta i dig några goda pepparkaka. Jo, och som i alla matlagnings- och bakningsprogram har jag ju förberett lite här. Det går lika bra att köpa på vilken matbutik som helst. Ja, oj, här ligger de här att skräpa. Så. La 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 Ja, nu verkar det som att jag inte har någon kabel här, men då har jag en annan idé, ser du. Aha! Ta-da! Det går lika bra med den här. Nästan lika bra i alla fall. Platt blir det. La, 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 la. Och det är så bra för det här kan man ju både ha i tv-soffan och hänga upp i julgranen eller och ha på självaste julafton. Man kan ju också ge bort det till någon om man vill. Och nu har det blivit dags att göra pepparkakorna. Ja, men först innan jag gör det här måste jag ju sätta på ugnen. 250 grader blir jättebra. Man kan göra sån här på olika grejer. En pepparkaksorm. Eller pepparkaksboll. De här blev ju väldigt bruna och fina. Och min farfar har alltid sagt att det är bra med lite brända kanter. Det liksom ger starkare tänder. Så nu ska vi baka ner de här lite grann. Och sen blir det pepparkaka med mjölk. Och nu är ju pepparkakan klar. Nu har jag mjölken här och ska ta en härlig kväll. Oj. 22 november. Men det är väl som de säger att det här med utgångsdatum, det gäller ju egentligen inte. Det håller ju alltid lite längre än vad som står på förpackningen. Och just det, jag håller på att glömma. Det är nämligen så här att du som gillar, kommenterar eller delar, du har chansen att varje dag fram till julafton få en unik julklapp hemskickad till dig av mig. Så se till att gilla, dela eller kommentera
så väljer jag ut en person varje dag som får en julklapp utav mig, Lofsan. Mm. Mm.